Hej, jag heter Jeanna Ekborg och jag är förstagångsväljare. Jag kommer att rösta på Fi för att jag vill att de ska komma in i riksdagen för att kunna påverka politiken och vara en tydlig motpol till de andra partierna. För mig är jämställdhet en väldigt viktig fråga och trots att vi i Sverige har kommit längre än många andra länder så har vi fortfarande en lång väg kvar. Tyvärr så är det mycket som visar på det. Allt ifrån våld mot kvinnor och hur kvinnor särbehandlas i arbetslivet. Det är inte ett Sverige som jag vill leva i. Speciellt inte som ung kvinna som ska ut i arbetslivet. Både män och kvinnor behöver feminism och ett feministiskt parti i riksdagen för att kunna skapa ett bättre Sverige utan diskriminering. Glöm inte att rösta i valet den 14 september. Och glöm inte att en röst på Fi verkligen inte är en bortkastad röst.